är det torsdag. Och vi ska hem till Mimmi. Så jag tänker att ni får följa med oss dit. Men först så tänkte jag berätta om min födelsedag igår. Som jag hade tänkt att vlogga. Hej hjärtat. Åh, herregud. Puss, puss. Men det blev inte riktigt så. Men jag har en liten film på när de kom och sjöng för mig på morgonen. Så den får ni se här. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva ut i hundrade år. Ett fiffande steg för mamma. Hon lever, kom du hit. Hurra, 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 hurra. Va? Della sover, men hon kommer snart. Ja. Han är ju snälla som kom hit. Mamma, ja. Jag har inte sovit här, älskling. Det där, åh, vad mysigt. Har ni gjort gröt? Wow. Vad gottigt. Mamma, present. Wow. Ska jag öppna dem? Vad fin klänning du har då. Jag gick upp tidigare som vanligt och satt här med Jesper och Ture. Och när de kom upp för att sjunga för mig så trodde du mig att jag hade sovit här ute. Mamma, ja. Sover du? Vilket jag inte hade såklart. I varje fall. Jag tänkte att ni skulle följa med idag när vi ska till Mimmi och ja, vi ska hänga. Dricka kaffe. Prata kaffe. Och så. Klart. Jag bara sminkar mig. Ögonfransar är långa, men de böjer sig inte så som jag vill, så man får stå här ett tag. Och jag vet inte vad jag ska göra åt den där. Så. Klar. Nu ska jag bara se om resten av familjen är klara. Hej till hjärtat. Ses sen. Ja. Sex mockar, eller vad, du nu? Mm. Ja, ta över. Får jag, ska jag? Ja, ta över. Har du någon kaffemått eller någon mugg, ja, eller vad vill jag göra? Jag har ju, jag berättade ju det sist att jag kör ju den här. Mm, just det. Ja. Den är jättebra. Men jag har ju den här också. Det får vi. Det här känns ju också så här. Hon gör ju ett jättebra jobb, men så här ska man inte göra helst, för att när du vänder upp och ner på paketet så slår det in jättemycket luft i kaffet. Så fort luft kommer åt kaffet så går det snabbt, så att du tappar ganska mycket doft. Okej. Om du luktar där. Mm. Och så luktar du här. Ja, men det går inte att jämföra. Nej, så det du ska göra är egentligen att bara stoppa ner hela påsen. Du öppnar den och sen försluter du, för då har du både mörkt och... Ja. Men det var perfekt sån där. Väldigt bra. Alltså för våra påsar också. Våra påsar är ju lite tänkta så också. Ja. De fungerar ju lite grann som det här gamla vanliga vacuumpacket också. Att man ska liksom ha in. Så även har du en sån plåtburk hemma eller vad som helst så... Eller ha era såna fina... Ja. Ja, den här klämman. Ja. Och den här är ju 12,5 gram.
har jag vägt ut. Mm. Så det är lite lurigt tycker jag. För det, jag måste nästan räkna på 6 koppar. Jag är ingen kaffeexpert. Jo. Du kommer bli det. Ja. David, för han skulle in på ett möte angående vår hemsida och jag har precis hämtat upp de här som ska sitta på baksidan i nacken liksom, fast framme, inte i tröjan utan liksom utanpå på mina tröjor som kommer snart. Så nu ska jag åka till ICA för att lämna in dem med posten. För de ska till skräddaren. Det ska jag göra. Sen ska jag laga lunch. Men först här. Väldigt enkel och väldigt god och jag gör den typ jämnt när jag är hemma. Nu ska vi se. Mycket gott. Det är tonfisk. Hello. Riven squash, riven morot, buffelmozzarella, koriander, linser, bladspenat, salt och peppar, olivolja. Klart. Mycket gott. Nu ska jag äta det här. Sen ska jag göra ett utkast för samarbete med Lindex. Och sen ska jag hämta dig. Jag är här igen just då. Ja, det är inte så kul att vara här. Här sitter vi och kramas. Just då ska få nytt bandage, lykopin och smärtlindring. Mm. Och stort så har kramas med mig, lilla hjärtat. Här. Hos veterinären. Bra jobbat, hjärtat. Nu är du duktig kille. Gå och åka hem nu. Okej, det gick bra hos veterinären. David brukar få sköta det där för jag tycker att det är så fruktansvärt jobbigt. Alltså, att se honom ha ont och blod och usch. Jättejobbigt verkligen. Men vi klarar det, eller just det? Skitbra är vi. Så, nu ska vi hem. Gösta ska få vila, dricka vatten och mysa innan vi måste åka hämta dig ner på förskolan. Okej, vi kan andas igen. Hejdå. Ska du berätta för kameran vad som hade hänt med ditt hår idag? Vad hade hänt då? Du, ni. Kom. Du, när jag klippt sitt eget hår idag på förskolan. Eller hur? Ska du visa mig då? Här under, nu har vi gömt det här under, men halva håret är liksom lite borta där. Va? Ja. Ska vi åka hem? Va? Ska vi åka hem? Ja. Ja. Läsa saga. Ska mamma läsa Vem är jag idag? Mm. Det ska vi göra. Ska vi säga godnatt kameran? Godnatt! Tack för att ni har tittat! Hej då!